Vi ska se hur mycket det laddar, laggar. Jaha. Åh, oh, min marker är grön. Den är alldeles gul. Va? Nej, jag tror du spelade den ryska flygplansvideon igen. Var ska, det är flygplanet som lät, eller vad? Tyst, vart ska vi? 70. Jag åker till 70. Fan, så låter! Nu har jag något också. Jag kan spela. Shut up! Ja, jag har hört Emilio två gånger. Jag pratar in-game. Shut up! Jaha. Det spelar ju nu. Hej, vi hoppar dit. Hoppa! Varför är det två gula markers? Jaha, det är en som laggat. Jag hör det. Jag måste höja base changes sen. Hur ska vi ta oss dit bort? Till den gula markern. Ja, men hur? Ja, flyga! Ja, så långt bort. Du har flugit över den. Ja, där var det. Nej, den är under oss nu. Nu hör jag. All the fish is happy. Vad är det för jävla sånger som låter? Det är ju den här snubbenfisken krabban här. Det är Avicii. Avicii är det, ja. Då mår du fan... Söker du det här, Emilio? Fuck off! Sluta höja låten! Ah, any fire! Du baxade mitt ammo, du tog inte ens ett vapen. Jo, jag försökte ju ta det, men du tog det. Ja, men jag tog det, så då behöver inte du ta ammo till det. Lägg av! Kan jag få... Video! Dun. Ja, vilken AIDS-musik. Stäng av, snälla. De har typ tagit alla Microsoft, vet du det? Music Maker Effects. Bara lagt in. Nu så. Nej, men... Vänta. Vad är Gatchi eller? Va? Nej. Jag tyckte jag hörde ett spank. Ja, men ja, men det var ju den här Smash Vine-saken. Ja. Det var så Smash en krabba. Åh, stackars krabba. Varför åker Erik ifrån oss? Det är för att kommer bara snå all min loot. Fan, har han bil? Vad har du för bil? Så. Men du får tillbaka din ammo och bara kom och hämta mig. Nej, det får springa. Jag fann den. Det är en motorcykel här då. Under the sea. Då är det där, Emilio. Under the sea. Kukramma! Det är bra att du kommer inte få tillbaka din ammo i alla fall. Din det är lugnt att en M4, det behöver inte min umpa. Det är en jävla pissrotta. Är det det bästa du kan komma med, Emilio? Ditt stolp. Ja, ta det lugnt nu. Jag recordar, jag har allting på record så att... Oh no! I redeem myself! Everything you say can and will be used against you. Ah, fuck! Åh, oh, det var... jag trodde det var någon bil, men det var flygplanet. Det var någon som såg droppet kom. Han inte se. Det tänker jag inte säga. Det är samma lag av video. Det är vi inte alltid längre. Det var du som startade det här, inte jag. Skilj inte på mig. Jag hade skott, var det ni? Förhoppningsvis. Förhoppningsvis? Ta det med jag. Nej, jag har fan inte skjutit någon skott, ärligt talat. Jag är... Det har du visst, Emilio. Lägg av, Emilio. Nej! Emilio! Jag är fan klagelser! Sluta. Jag otimar dig nu. Otimar? Det funkar inte så. Ja, jag
Jag kommer för döda istället. Oj, ja. Men det är Sten. Kan, va? Hjälp. Det är någon här som skjuter på mig. Ja, jag kommer. Han backar med bil. Va? Vad hade du för bil? Buggy. Ja, men vafan. Motkycke här också. Okej, Sten, du tar buggy genom motkycken. Let's go! Nej, nej. Move out! Nej, jag åker inte på mig, snälla. Det var någon som skrev. Under the sea. Under the sea. Jag vet inte vad du brummade, Emilio. En liten motor. Och en för guns. Mod M4 och en S1897. Så jag kom bara bam bam bam. Ja, en M4 och en AK om du vill ha något, Emilio. Ja, det vill jag. Jag har en pistol. Men... Synd! Vad är det för ammo då, Emilio? Okej. Du får A. Jag har fyra sekunder. Man får bara se så jag får de bästa attachment sen. Ja, bra. Oh, jag har en... gaskan. Vill du ha någon ammo förresten? Ja, prova om du har. Vad är det för ammo? Jag har bara SMG. 7.62. Jag har bara 9mm. Ja, det är lugnt. Då kör vi. Ta buggen. Jaha, jag ser en gul sedan. Nice. Very nice. Oh my god, first person view när man kör mot cykel var galet alltså. Så är det inte. Nej. Det här är på liv och död. Nej. Jag ska loot race med Sten här. Du får chill. Jag kan komma till matchen. Men ta glass. Är det någon som har shotgun? Jag har shotgun. Har du mycket skott? Nej. 5 extra. Ja, det fanns ett par borta nu då. Okej. Okay. Du kan inte backa min motorcykel, Sten. Men jag gör det för allas bästa. Och så körde han den bara dit på. Jesus shit. Okej. Okay. Fan gör du? Oh my god. Oh my god. Nej, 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 snälla. Och så körde han den på mig. All you had to do was to follow the damn train, CJ. CJ, please. Jag har inga scopes, jag behöver mer ammo till AK. 1 number 9, 3 number 4. A large, number 6. A large extra pizza with dip. Det är så den går, va? A large extra pizza with dip. Åh, säg inte att det är någon här nu. Säg att det inte är någon här nu. Säg det Jonsson, säg det Jonsson. Det är ingen här, det är ingen här. Sick drift time, boy! Kör inte på mig. Ah. Jag ska vara mer orolig för han kör över mig, TVH. Doktoren skärpte sig lite sen jag gav honom hans vapen. Det finns en till likadan som du var där, Emilio. Jag tar ammo till dig. Andres, okej. Kan du få det sen om du vill? Andres, jag älskar att jag hade asmånga attachments, men jag har inte satt på det på min M4AK. M4AK. Ja, det finns en AK här borta, om någon vill ha. Ja, ta ammo till mig, gärna. Ja, jag hämtar ammo. Jag har 2 red dots, så en kan någon få. Ja, jag vill ha pax. Ammo för red dots. Ja, jag paxar först. Jag har 2 quick draw mags och ett inget extended mags. 2 quick draws. Mags till rifle. Jag paxar. Pax. Var det lilla level 3? Ja, jag har varit på den här sidan typ. Här då. Jag kommer ner. Har du jäklar vilka ammo du hade! Jag har ju shotgun ammo.
Ja, lite 10 va. Här är Milo, nu är du nära. Ja. Då lägger jag din armar här också. Skjut jag det. Är det någon som har AK och ammo? Fien bara, ja, kommer droppa 100 ammo. Nice. Det var faktiskt 115. Det var inte alls det. 110 kan det ha varit som max. Men okay, jag tror det var 105 tror jag det var. Ja, det kanske var. Still doesn't know what he's talking about. Milo doesn't know what dick is. Ah, what is that? Ew. Did you just assume my dick, you piece of shit? Oh yeah, frag out. Jag har redan frag. Frag out. Erik har fick mask, fingerless gloves. Jag har en flash hider till AK, AR. Här uppe finns det en scar om någon vill ha. Jag tar gärna ammo. Let me touch that bur. Nej. Vill jag skjuta dig? Jag skjuter dig först. Jag har en suppressor till pistolen. Nu rån här också lämna. Jag hämtar bil. Vill du ha en? Ja. Ja, du tog den. Jag har en auto. Okej, Erik. Bara för det har jag AK-ammo till dig. Under the björn. Björn is a björn. Ta ammo till jag droppar med. Här. Nice. Geggen, vad jag hade en AK, men nu fick jag en annan. Kom igen då. Tog ni baggin? Kom igen då. Section Melio. Nej, okej, ni tog inte baggin. Ja, det är lugnt. Ja, då springer jag. Surja blåske, oh my god. Fan, jag är ganska sjuk på att drifta då. Titta nu, sidodriften. Sidodrift. Woooo! En sladd alltså. Sidodrift, jag vet inte vad. Vad är skillnad på en vanlig drift och en sidodrift? Att man sidodriftar ganska hårt. Så om man sidodriftar, åker man rakt fram då? Nej. Du kör på två hjul. Aha. En tvåhjulsdrift. Mm. Men fast på sidan. Ja, okej. Ah, bil! Okej. Okay. Ah, människor! Vad är det? Vad sa du, Miljo? Är någon som behöver ammo till M4? Jag tar gärna lite om du inte behöver. Jag har 60 och jag har inte ett sånt vapen. Jag har en flash hider också som jag droppar. Jag vet inte om jag kanske ska ta den istället för kompensatorn. Alltså flash hider syns det inte med. Det är ingen som har en choke och bullet loop 60 eller? Det finns en choke här inne i huset. Så. Ett room där borta. Ah, nice. Rooftop 4 grip också. Jag slänger en quick throw med, jag behöver inte. Jag har flash hider till sniper rifle om hit en sån. Här är ju en... Jaha, just det. Ni hade en dash här. Den vi åkte med hela tiden. Oh my god. Ja, jag stod på taket, när du satte i den så flög jag upp i luften. Varför envisas du med den jävla skabbiga buggen i miljö? Jag fattar inte det. Bäst! Den klår din fula dacha överallt. Vill du ha en sprängd eller vill du ha en inte sprängd? Passar det? Passar det då? Ja, men jag kan inte... Ja, men jag kan inte gå från det här. Ska du ta över? Nej! Du kommer säkert skjuta Erik för den gjorde mot elefanten. Ja, precis. Det är därför du inte får det. Vad då skulle hon... Hon bara ja. Hej, skjut äcken! Nej, det går inte. It's a drive-by shooting... Fel däck! Men det är inte så tillbaka. Vad är det bort? Om du kan säga åt alla 46 andra vi möter att inte skjuta mig så visst. Nej, oh, Erik har... Det är folk här! En snubbe i alla fall! Nej, det går inte. Nej. Jag körde på en.
Nej, dödade den? Ja. Oh, oh my god, ja men det finns folk kvar. Sten, eller Emilie menar jag. Sten down, han ska vara bara splä. Ja, det finns folk kvar där nere alltså. Ja, vi såg det. Ja, de har en jävla ljus i, va? Nej, jag vet inte vad de har. De... Han är på kullen, han är på väg. Vart då? Vilken kulle? Vart då? Jag knockar. Ja. Vart i helvete är de? Säg bearingen, Johansson! En var 330 men han är död. Jag blev skjuten på, jag vet inte var. Inte heller. Det hör han dock. Jag vet inte om han är vid husen nu kanske. Någonstans här. Jag ser inte, han har flash hide. Nu kommer bailen då. Jag fuckar hans däck, jag är. Jag tar luta den här snubben. Nej, fuck. Jag sabbar hans däck, gjorde jag. Det är bra. Och han har ganska... Zonen kommer också. Zonen kommer också. Ja, men det är lugnt. Ja, jag menar, vi fuckar hans däck och zonen kommer. Ja, fuck ja. Jäklar vad mycket loot de hade då. Alltså? De skjuter min bil! Ja, jag ser den inte. Okej, okay, kom, vi åker nu. Kommer du förbi min sten eller? Där, jag ser den nu. Han var vid husen. Skit i det, skit i det. Skit i det. Hoppa in. Jag träffar nu. Ja, där, jag ser den. Ska vi köra på när vi skiter in? Ja. Jo, dödan. Nej, men han... Finish him! Nej, han kommer fucka oss. Han kommer fucka oss. Nej. Skit i det. Åk. Undvik honom. Jag tror han är död. Jag vet inte hur många gånger det har hänt att vi ska åka döda någon. Och sen så har han räckat oss och dör, skjutit ut oss och dödat allihopa och bara, det är det som gör det exciting. Det är för ett AIDS, man blir typ wrecked för, alltså då, det är så lätt att predikta vart man ska vara när man åker bil. Så man kan ju liksom sikta med. Om man springer så kan man ju säga zigzacka och sånt. Vart tror ni henne? Nu? Alltså jag tror att han dör av zonen, om jag ska vara ärlig. För han behöver springa, han hade ju ingen bil. Men jag ser ingen. Borde ju vara på fälten nedanför typ. Man borde ju pejsa in i zonen igen. Ja, där jag ser den. Vart? Där. Jag fick han. Oh, så. Bra. It's over. Ska vi se om han har en scope? Det är fan värt alltså. Okay. Varför åker ni båda för det? Ja, jag vet inte. Okay, ja, han hade två timescope, jag tar en. Så. Åh, oh, yes! Waldo-shirten. Hoppa in. Waldo-shirten. Använder ni någonsin lutfilm? Till håll! Ja, men jag måste få upp lite fart. Ja, okej. Okay. Ser du, det är därför man ska ha baggen. Jag måste ta baggen för typ. Stanna här, kan vi ta lite bandage. Pro-players behöver inte bandage. Ingen har sagt det där. Pro-players behöver inte mycket annars. Jag har ett medkit och 4 first aid kits. Är någon som vill ha en red dot? Nej, det är lugnt. Behöver någon en red dot? Nej! Nej, fel. Flash hider? Nej. Jag har inga attachment på min scar så jag kan ta vad som är. Ja, kom hit. Flash hider är bra. Flash hider och suppressor, det är GG. För då skjuter man folk och de har ingen aning om den här. Precis som han gjorde nu. Han hörde ju att det var från husen, men vi såg ni inte förrän jag springa. Det är så personen kom. Så det är svårt. Okej, okay, vi är nog sett nu. Okej, okay, nu måste vi åka över en bro. Det kan bli intressant. Drive by, setting gun to auto mode. Jag älskar att jag körde på han först, och sen kommer min och körde på han. Körde väl han? Ja, men han blir bara down. Ah, oh, nice. Så jag tänkte jag finishar honom eftersom jag ändå ska dit bort. Jag vet inte. Åh, oh, nice, min sikte är knäsigt. Knäsigt det. Kolla, Mexikid Kalle. Ja, jag tänkte dessutom nu. Okej. Okay. Oh, nej, jag ska inte komma in och tjata. Jag tänker inte släppa min skit.
Ja, men jag tänker inte börja om mitt spel för ni ska se en film. Det här går båda hållen. Försök inte. Nej, du tar inte över. Du dör. Men det funkar inte så. För det handlar inte bara om att ta skydd. Jesus Christ. Som att någon skulle gå AFK mitt i Hunger Games liksom. Vad var det hon ville? Att skulle se på film med dem? Nej, jag ska fixa en film för de är teknologiskt inkapabla till att göra det själva. Jag tror du rager på dig för att du inte käkar glass. Ja, jag med. Oh my god, någon skjuter på min bil. Zonen är på väg hit och Sten, bara så du vet. Ja, den är på väg nu. Det är folk i husen bakom oss. Okej, okay. Skit i dem. Vad säger? Oh my god. Åh, de här stod ju där. Var de bakom oss? Jag tyckte det var såna. De har inget fordon, va? Nej, han stod där. Jag tror jag saknar ett hjul. Jag ser inga av mina hjul. Ah shit. Vi får åka hämta dig. Vänta, nej men det lugnt. Jag klarar mig ut i zonen. Om ni bara åker med zonen så kan jag ta mig ut ur den i alla fall. Det går inte så fort. Nej, men det går i samma takt som zonen. Akta de där husen. Bort till vänster gärna. Jag boostar. Eller nej, de är i zonen sen, det är lugnt. Jag kör med boost. Kom igen. Hoppa ut, Emilio. Hoppa ut. Dina hjul typ blinkar för mig. Ja, jag vet. Det gör de för mig också. Det var därför jag inte kunde se bara vilket hjul det var som var trasigt. Okej, jag byter sida tror jag. Så inte jag skjuter i mig nu. Mm. Jag ska försöka inte skjuta dig, Sten. Tack. Ja, så om du inte lutar dig ut, Sten, så är det nog inte. Men ja, när man lutar sig ut så är siktet först i bilen, sen åker man ut. Om jag skjuter insta så blir det HS på Sten, liksom. Då är det så att han dödade mig en gång också. Okej. Okay. Fan, nu kan vi bli skjutna bakifrån, typ. Ja, det är fett stor zon där. Hela den staden kommer tas ut av zonen också, så det är många där. Skulle kunna lägga oss på andra sidan kullen och bara titta mot stan och döda folk som drar därifrån. Jag tror det löser. De är till höger om oss. Ja, ska vi ta en? Var de i husen eller i skogen? I husen, tror jag. Jag tar den öppen dit, så... De är långt borta. Ser ni honom? Ja, där jag ser dem. Där borta, ja. Jag träffar en. Jag knockar en. Döda en. Nej. Final kill, ja. Så ni dödade någon sån upp, kanske. Men inte om de sköt mot dem i husen eller vad då? Det är en till där borta, ser ni? Nu. Han springer upp mot kullen. 285. Vid ett vitt träd, typ. Ja, där är det. Han sprang bakom det. Okej, ska vi gitta då? Här gör vi. Vi dödar en i alla fall. Jag tycker inte om står så här skjuta, man kan komma direkt bakifrån. Ja. Vi behöver i alla fall röra på sig när zonen kommer. Ja, zonen kommer, okej. Okay. Skönt. Okej, okay, good job. Good, nice drive-by. Kom igen! Men du springer ut! Nej, men du kör ju iväg från mig. Ja, alltså Sten, sluta åka innan folk hoppat in. Det är mycket svårare att hoppa in i en bil som rör på sig. Ja, men om man lär sig att hoppa in i en bil som rör på sig, liksom, då kommer jag iväg snabbare. Det blir jävla effektivt. Är en botten? Är någon vid sidan, eller? Åh, flygplanet, helvete. Jag spurrar lite skillnad på det. Ja, men ni höll på att skrika samtidigt som flygplanet kom in och liksom... Ja. Och bara, men en bil bara brum brum brum, planet bara... Alltså, varför åker du? Ja, okej. Okay. Jag vet inte, vad... Okej, okay, gör vi. Det vi var där uppe var ganska bra annars. Ja, jag tror det med. Där är en droppet. Skit i droppet, det är för sent nu. Nästa zon, dra bara till nästa zon. Oh shit, det är ett magasin som det är. Eller har det stora så här fängelset för det? Ja. Det är massa byggnader där borta. Frågan är,
Alla kommer ju vara här uppe dock någonstans. Ska vi stanna här eller? En stund. Ja, oh, nej, det är folk ovanför oss. Jag tycker inte om det stället. Vi skulle bara kunna försöka ta plats i husen i en zone liksom. Ja, jag tänkte också det. Om vi åker till fängelse man säger sen typ bara ta ett hus nu. Eller länget. Inte i. Ja, till höger. Inte, ja. Eller du gör som du vill, Sten. Det är du som kör, men... Jag vet inte vart det... Vart, aha, de här ställena. Ja, det här huset. Ja, det här kommer ju vara folk. 100%. Ja, men... här vid ingångarna kanske, så vi har nära. Ska vi ta ett stort eller litet hus? Kom igen. Var det någon där framme? Jag vet inte. Vi blir skjutna på när vi hoppar ut bilen. Ska vi stå här? Nej, fan vi kan inte göra det. Kom. Nej, vi borde inte springa ut på den här sidan. Måste finnas... Trappan alltså. Ja, mycket skott från den där småhusen. Okej, här är trappan upp. Skönt. Att det kan ha folk här inne! Men hur fan fick ni inte död på honom? Jag fick ju död på honom. Jag sköt honom typ 10 gånger i huvudet innan han dog. Okej, de har säkert något annat team där uppe. Och Erik, har du spelat kod 4? Kom in hit. Jag bandagerar. Okej, det är bra. Shit, det finns skitbra utifrån här. Men jag tror fan inte de... Ja, jag vet inte. Jag hör någon. Ja, jag hör också. Är de uppe eller nere? Du är på vår våning, tror jag. Min, alltså. Jag ser folk där skjut ute. Skjut inte. De är över nu. De kommer dö av zonen, tror jag. Ja, där då knockas den en. Nej, där kommer de knockas med. Jag vet inte om det här är en bra plats. Det kommer springa in en i de här husen. Han kom in innanför muren i alla fall. Jag tror han handlas. Alltså. Steps någonstans. Det bredvid mig. Precis. Nej, Erik, stå inte där. Stå inte där. Jag kommer skjuta dig om de går in i dörren. Titta, en här uppe. Även om han zoomar in, men jag så har honom. Tror han... Fuck. Han vet vart jag är nu, ska jag flytta på mig? Jag vet inte. Vad ska du göra, Sten? Jag vill inte säga, du får göra hur du vill. Förhoppningsvis går han, försöker han komma ner underifrån, så Emilio kan ta honom. Jag kan kasta nej på det. Ja, det var inte nära mig som stängde ut. Oh, yes. Och zonen på oss, perfekt. Fem in!
fan vad lökigt. De är fortfarande utanför eller? Jag tror det. Jag hör att steppa så jäkla mycket. Det är obehagligt. Jag är sugen på att kasta upp en frag i det fönstret, men jag vet att så fort jag tar fram den kommer han pusha mig. Så jag gör inte. Men det vore coolt. Hoppas inte, är du utanför Emilia? Nej. Skönt, inte jag heller. Och jag har lite några meter jag kan gå framåt också. Det ser inte ut som det, men det lutar ner. Jag knockar han. Han är inte död dock. Det kommer ju vara det här rummet som vi måste in. Om vi bara håller dörrarna, även fast zonen kommer, tror du vi vinner då? Jag tror fan det alltså. En risky reload där. Mm. Flyttar du på det, Johansson? Nej, det är han som är inne i plutonens fönster. Nej, men ja. Det är spectatorn som fuckar då. Jag tittar lite fram till höger så, men det är bara några centimeter. Ja, men alltså om du... Frågan är om jag ska försöka gå förbi dörren till andra sidan, för då kommer jag vara i zonen. Kanske. Jag tror att zonen är i det här rummet. Nej, det är kanske tvärtom. Ja, det är det. Johansson är ju sån, va? Jag vet inte. Ja, det är. Kasta nade på honom. Ja, shit. Lugn. Nej! Åh, oh, fuck. Bye bye. Ah, jag har en annan. Har du en till? Nej. Han bara sprutar blod. Det är nästa zongrej. Har du med nej, Emilio? Kom upp och kasta in en i ett rum då, du kommer få två kills typ. Så dörren om du tittar i... Oh, what? Du är på insidan. Han är inne i den där. Vänsterdörren. Snyggt. Fick han? Fuck. Jag måste backa. Tror jag kan springa runt? Ja, jag kan springa här nere. Jag är här. Sju som lever. Jag är här på. Shit, han kan ju vara under oss också. Tror du vi är inne i zonen nu, va? Nej, jag vet inte fan. Vart zonen? Tror du måste pusha något rum, va? Möjligtvis. Men det står ingen tid innan zonen kommer. Nej. Har du HP, Emilio? Inte mycket. Men alltså, har du så du kan heala med? Ja, jag har säkert heala. Jag kan heala tre bandage, vänta. Oj, oh. Jag steppte igenom vart, jag tror de är under oss. Blir inte så mindre så här kanske. De kastar något, de kastar flash upp. Ja. Du kan få första aid om du. Han kom ut, han kom ut! Akta ner nu. Milo, du har ingen minade. Nej. Molto, har ni någonting som dödar? Ja, ingenting.
Vet ni, jag kan kolla. Nej, jag har bara smoke kvar. Något måste ju hända. Jag tror inte zonen rör sig mer. Nej. Nej, jag tror bara den här. Kan vara så att du måste smoka, att ni måste smoka och sen pusha. Smoka, vart ska pusha? Våningen känns väl säkrast att säga, få in först, eller? Jag vet inte. Jaha, de kanske kan komma in på något annat sätt. Och nu? 15 sek. Jag ser inte en zonen. Ja, det är asliten ju. Vi går upp här. Gå upp här. Vänta, ta shotgun. Låt mig gå först. Och jävlar, det är två lag! Ja, hela det där rummet och i zonen, så de kommer också då. Shit, vad svårt! Fuck, vi skulle sprungit nedanför! Jag såg inte förrän jag gick in om det var... Match finished. Jag såg inte förrän jag gick in om det var en trappa ner eller inte. Shit. Vi kom åt andra hållet i princip. Mm. Jag skulle ha gått ut, jag skulle inte pushat vidare. Men alltså, jag vet inte om du insåg, men när man är i den där zonen så alltså för varje tick så tar du typ alltså en femtedel av HP. Ja, okej. Kommer du ihåg när ni